Hej och välkomna till Folkkyrkan i Borås. Både er som jag ser och ni som sitter där hemma som jag inte ser. Men jag hoppas att ni är med ändå. Ni som har hört mig förut här vet att jag pratade om min resa en gång. Som slutade med trampa på. Och där är jag. Jag trampar på. Alltså, min sommar har varit lite jobbig. Inte bara för regnet. Men för alla tankar som finns. Och de får inte ens plats i huvudet. Så det blir liksom att ja, antingen kommer de ut som gråt eller så kommer de ut som frustration. Eller så kommer de som någonting annat som inte ska vara där. Så jag har sagt att ja, men Gud, jag vet att du vet att du har allt i din hand. Men varför kan du inte tala om någonting för mig? Och då så säger han att det behöver han inte göra, för jag behöver inte veta allt. För om jag vet allt, då har jag ingen tro och jag har ingen förtröstan. Och det är ju där som han vill ha oss. I tro och förtröstan. Ja, tack. Så, och då tänkte jag på Jeremia 1:5. Han vet ju precis var vi är och vem vi är. Han känner oss alla. Där det står att innan jag formade dig i moderslivet så valde jag dig. Precis som han har valt oss alla. Han har gjort det. För han vill att vi ska vara de vi är. Och då är ju mitt svar, jag vet inte om ni känner igen det, men mitt svar är, jag kan inte. Nej, det här går inte. Det här går aldrig. Det går inte. När det egentligen borde vara psalm 139:13 till exempel. Du vet, tack, du har ju skapat mig. Tack att jag är så underbart skapad. Tack att du har mig i din hand. Tack, ja, tack allt det. Och nu ska jag berätta lite om min resa igår kväll. För jag var med, och nu har jag pratat med Gunnel, jag får prata om det här. Vi var i Ulricehamn på tältmöte. Och det var jättebra, och så skulle vi åka hem. Och kom ungefär till, ja, nu tappar jag ju namnet på det motet. Ja, ganska nära Borås i alla fall. Och satt där och pratade om mötet. Och ja, men det hade ju varit bra och var mysigt och var roligt att vi var tillsammans. Och lite grann så där. Och så bara, pang, kom den älg. Och den slog in i vindrutan. På Gunnels sida, för den kom ifrån över motorvägen så. Så rutan gick ju, men den splittrades inte, utan den bara kraschade. Ja, så det gick ju inte att se något. Och det satt vi båda två, vad var det? Jag hörde bara smällen. Det var bom, och så var det precis som att bilen hade gjort ett hopp. Vad gör vi nu? Vi måste ringa. Och då såg jag att ja, men en bil stod ju framför med varningsljuset, för den hade kört om oss. Och två bilar stod bakom, tror jag. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg allt. Med varningshus. Jag sa, men vi lugnar oss nu, vi får hjälp här, vi lugnar oss. Mm. Så, och det fick ju vi. Då var ju flera som hade ringt. Och som inte visste liksom. Och det kom ett ungt par fram och sa, ja men hur gick det? Vi såg när älgen flög. Hur är det med er? Så att, och sen kom det ju då, jag tror det kom 4 blåljusbilar. 2 sådana där stora och en räddningsbil, en ambulans och en polisbil, jag vet inte. I alla fall, det enda vi tänkte på när vi satt i bilen innan vi liksom kom ur, det var så här, tack Jesus för ditt beskydd. Tack för ditt beskydd. Tack att du är med oss. Tack att du finns här. Tack att du finns i våra liv. Tack att du bryr dig om oss.
Så att det var liksom, alltså verkligen ett svar på alla funderingar och allt som har varit i sommar och fram och tillbaka. Men han är med. Han är med. Så ja, sen redde det ut sig så småningom. Jag var hemma lite efter ett. Men just den här känslan att han är med. Och det blir så starkt, så jag tänkte, ja. Så det är bara ett tack för det. Så nu, det var det jag ville säga. Det var min resa just nu. Att vi ska lovsjunga och tacka. För lovsjungning, lovsång, det är ju det vapen vi har. Det är det han vill höra. Det är det han vill höra. Så nu gör vi det. Thank you.
Allt som står skrivet kommer att ske. Förr eller senare, allt som
bara förkunnar den här segern. Och vi bara deklarerar Jesus seger över oss här. Vi deklarerar Jesus seger över dem som lyssnar på internet. Och vi bara deklarerar den här anden av befrielse från det som tynger oss. Så vi bara blir fullständigt fria i Kristus just nu. Amen. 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 Amen.